uppgift tree så har vi två linjer, två räta linjer. Y lika på 2x plus 5. Och så en som inte vet hur den ser ut. De skär varann i en enda punkt. Och punkten ligger på y-axeln. Vi kan ju skissa den första. Vi vet att den skär m i 5, den skär vid 5. Den ser ut så här någonting. Ungefär. Inte så noga. Vad vet vi nu? Jo, vi vet att den andra linjen, de skär varann på x-axeln, nej, på y-axeln. Det vill säga, det måste ju vara här som de skär varann. Så om vi skriver upp, vad vet vi om k och m av den andra? Vi vet att m måste vara 2 där också. Och sen kan det ju vara så att vi kan ju ha den här hur som helst. I stort sett. Därför att på alla sätt så här så skär de ju varann i en enda punkt. Utom vid ett tillfälle. Det är att om den här också ligger precis på den här linjen. Så skär de ju varann överallt. Och det betyder att K kan vara allt utom 2. Här ska det inte vara 5. Där skulle vara 5. Så det där blir svaret. Att m måste vara 5 och k kan inte vara 2.